Sí. Hey, Lilis, gut. Jag har överraskning till dig. Vad är det? Jag faktiskt kommer med Greta Gris och hennes vänner. Åh, var är de? Okej, du måste gissa. Du ska gissa var är hon? Okej, jag försöker att göra det. Kanske här. Ska jag öppna? Det är Lena Lam. Ja, det är Lena Lam. Okej. Då ska jag fortsätta. Kanske här. Nej. Det är Katja Katt. Okej. Då ska jag fortsätta. Vad roligt att du är här. Okej, men ja, vi har hittat Lena Lam, Katja Katt och Greta Gris. Ska jag fortsätta att öppna? Ja, såklart. Du kan öppna. Då ska jag öppna här. Jo, det är Karin Kanin. Vad roligt. Ja, jag ska öppna den sista. Vem är gömde sig här? Ja, det är Zoe Zebra. Oh, så roligt. Ja, vad fin. Så, vi har Greta Gris och hennes vänner. Katja Katt, Lena Lam, Karin Kanin. Och Zoe Zebra. Ja, vi alla kommer till dig på besök, Bamse. Okej, vad roligt. Jag är glad att ni är här. Så ska jag ge till er. Så ska jag ge till er. Min donung. Ja, tack så mycket, Bamsi. Varsågod. Ni är välkomna tillbaka. Tack så mycket, Bamsi. Donung honom var jättegod. Varsågod. Ni är välkomna tillbaka. Ja. Tack. Hej då, till alla. Till Bamsi och till barn. Hej då.